I den här resursen ska jag visa dig hur du kan spela in din röst i PowerPoint och spara det som en film. Att spara som film innebär inte att du måste synas i kameran. Men röst och bilder måste sättas samman till en film för att du ska kunna visa din presentation i lärplattformen. För om du bara laddar upp presentationen i PowerPoint-format så måste alla ladda hem den för att kunna höra ljudet. Jag visar också hur du kan få hjälp med din design i PowerPoint och hur du kan göra enhetliga bilder med så lite text som möjligt. Och hur du kan jobba med anteckningar så att du själv får ett stöd när du presenterar. Alla filmerna i resursen är inspelade i PowerPoint för Office 365. Och de allra flesta är inspelade på en dator med Windows. Men det finns också en film som är inspelad på Mac. För där ser det lite annorlunda ut när man spelar in. Så lycka till med din presentation.